Hej och välkomna till denna livesändning. Jag heter Emma Olsson och jag är ansvarig för Servera Vintage och Craft. Och är så glad att ha med mig Mats Svensson. Välkommen. Tack Emma. Jättekul Mats, att vara här. Ja, och Mats är, som ni säkert redan vet, vinnaren till vårt hantverksstipendium i keramik. Och för er som också har följt oss lite på Servera Craft så har vi redan lärt känna dig lite i en jättetrevlig film från Leksand där du har din hemvist. Vi har fått kika in i din ateljé och även på folkhögskolan där du jobbar. Men nu är vi här och med dessa fantastiska föremål framför oss. Och du har ju ägnat hela ditt liv egentligen åt pedagogiken kring keramik och porslin. Och jag tänker att vi måste ju ta detta tillfället i akt och lära oss lite mer. Ja. Vad är det vi ser på? Ja, men jag tror att det kan vara bra att reda ut begreppen kring vad keramik är. Alltså keramik, det är egentligen allt ifrån taktegel, handfat, keramiska verktyg, knivar, material för rymdindustrin. Men det jag har hållit på med, det är ju främst bruksföremål i keramik. Och då känner vi ju alla till de här begreppen. Om vi ska försöka dela in det så handlar det ofta om lergods, och det handlar om stengods och det handlar om porslin. Vad är skillnaden egentligen? Jag vet inte... På layman's terms, vad är skillnaden mellan porslin och keramik till exempel? Största skillnaden är, om vi använder begreppen som man gör i dagligt tal, så lergods är inte tätt utan glasyr. Nej. Och om glasyren spricker, då sugs te och fett ner i skärmen. Mm. Därför kan gammalt lergods lukta lite unket. Missvallningar och sånt. Stengods är ju bränd högre, men lera som successivt höjd temperatur fortfarande håller formen. Mm. Lergodset kan bara brännas till en viss temperatur 10-20 grader senare, då rinner i ugnen. Okay. Det har ett så kallat kort sintringsintervall. Stengodset har ett långt och då blir stengodset tätt, med eller utan glasyr. Mm. Sen väljer man glasyr för utseendets skull och för inte minst känslan, man använder verktyg, knivar och gafflar, annat mot godsets yta. Och vad är det som gör egentligen att leran är så formbar? Detta uråldriga material vi hittar i marken. Man har gjort keramik i tusentals år utan att känna till de här lerkristallerna eller lerbladen som man säger, hur de fungerar. Men det är det första man berättar när man ska prata om varför lera är så plastisk, hur den kan fungera. Man kan ju ta ett stycke lera, man kan slita isär, man kan slå ihop det, man kan rulla korvar och så vidare. Men om man ska backa och titta på vad lera är, så består leran av platta fjäll. Ungefär som fiskfjäll. Oerhört mycket mindre, det kanske går någon miljon på en kubikcentimeter. Mellan alla dessa bladen så finns det mer eller mindre vatten. Och när man ska dreja någonting i lera, då måste man orientera de här lerbladen som ligger på korsan och tvärsan i paketet. Men genom att knåda den med en viss metod så får man dem att ligga parallellt. Och då kan vi göra jämförelser med glasskivor, blöta glasskivor som man travar så här på höjden. Då är det svårt att ta den översta och lyfta bort den för det suger fast, men det är lätt att skjuta de här i sidled. Och det är det som bidrar till lerans plasticitet. Vi pratade om lergods, stengods. Sen finns det ju också porslin. Ja. Som är ett annat keramiskt material som kort sagt så har den inte tagit upp några föroreningar. Mm-hmm. Från den klippan som har eroderat utav vind och vatten. Utan där ligger de här lerbladen kvar i fickor. Och sen har man liksom slammat det här i en process som är lite för lång för att gå in. Men det gör att godset är väldigt vitt. Det är det som... Ja. Och här har vi ju då... Det här är så vackert. Det här har jag gjort i Kina. Det har jag drejat i den kinesiska porslinsmassan.
Och den låter sig inte drejas på samma sätt som stengodset eller lergodset. Så jag tycker det är viktigt att betona att det finns inte ett rätt eller fel sätt att dreja. Utan Nej. Man har olika tekniker i olika länder som hela tiden anpassas till materialvalet. Ja, men exakt. Och den här är så fantastiskt ljusblå. Jag hoppas att det syns. Det är en glasyr jag tycker kallas för Celadon. Celadon, ja. Det finns många Celadon-varianter. Ja. Men det är ju, har ju haft hög status i Asien därför att det imiterar jade eller jade, hur man nu säger. Mm. Och det är ju bränt så att det har liksom en hårdare klang, klang också. Ja. Och jobba med det här tunt som jag ibland har gjort, då är det så här halvtransparent. Men då bryter man de keramiska tabun som vi har här. Då svarvar man, alltså svarvar av även insidan. Okay. Och man svarvar i torr porslinslera. Vilket var någonting helt nytt för mig när jag kom till Kina första gången 2012. Mm. Att se hur de hanterade materialet på ett helt annat sätt. Så det är väl vad man brukar prata om i såna här pedagogiska sammanhang. Att det finns inga rätt eller fel. Gör vad som behövs. Och du nämner Kina där du har fått väldigt mycket inspiration ifrån. Mm. Men även andra asiatiska länder. Ja, precis. Och vi ser väl ett uttryck lite för de traditionella teknikerna och karaktärsdragen från den asiatiska keramiken här framför oss. Precis, det finns ju täta kopplingar mellan klassiska kinesiska glasyrer som också har använts i Japan. Så om vi tar den här glasyren som är en typ av järnglasyr. Den här har också gjort i Kina. Men jag åkte till en liten by där man har tillverkat den här typen av glasyr i 2000 år. Det är lite av den här harpelseffekten som många av våra svenska storheter har jobbat med. Man kan se att det ser ut som olja på vatten. Det kan vara harpäls som vi säger på svenska. Det finns många varianter utav det. Medans en glasyrtyp som är japansk, det som inte jag tror finns annat än i moderna varianter nu för tiden, men det är bara fältspat och lera. Och den här kallas för kinoglasyr. Och det här är också en kinoglasyr, men mer västerländskt recept, lite matt. Medan den här är väldigt porig, man kallar det för nålstick, de här märkena. Men det ger också liksom en struktur till glasyren. Och det här är ju en teskål, så den ska ju passa både tevispen och handen. Den här är då bränd under 4 dygn i en anagrammaugn, vedeldad historia. Men och är det, den är skyddad från askan. Utan den är bränd i en sluten behållare. Okay. Men det påverkar liksom ytan då. Den här är också bränd i en vedeldad anagammaugn. Anagammaugn, det är en stor, tänk er en typ jordkällare med en skorsten. Så, och så kastar man in ved i mynningen. Det var en förenklad version. Men den är ungstyp från 1400-talet. Och det här är ju då oglaserat, men den får ju glans och uttryck. Fantastiska färgskiftningar ju. Utav lågorna då, och askan som lagras på godset. Och det tar 4 dagar. Alltså man kommer kanske snabbt komma, man kommer snabbt upp i temperatur. Men själva poängen är att ligga kvar, för det är ju en keramisk process, precis som när du sätter in en paj i ugnen. Den blir snabbt varm, men den behöver lagas utav värmen. Och det är samma sak här, det är effekten av värmen, inte själva temperaturen som är avgörande. När du nämnde paj så tänkte jag... Vi har fått en fråga från Frida som undrar vilket ditt favoritobjekt är. Oj. Ja, utav de som är här så tror jag att det är den där. Det är det. Kanske därför det är så kärt att prata om den. Ja, precis. Det förstod du nog. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Jag gillar ju den här, om någon undrar vad jag gillar. Mm. Så jag tycker det här är fantastiskt, den här skulpturen i porslin. Ja. Och du nämnde tidigare, det här är alltså i en... Den är gjuten. Ja. Det var... Jag blev ganska inspirerad när första gången jag kom till Kina. Åkte in i Shanghai på morgonen och såg alla dessa fantastiska hus. Mm.
Och då började jag göra små, små modeller i lera. Mm. Och där i Jindersen, det är porslinets huvudstad, där jobbade vi tillsammans med de lokala hantverkarna. Mm. Och ja, en lång process där många var involverade, så mynnade det ut i en gjutform, så den hade gjuten i porslin. Mm. Så fint. Mm. Och jag tänkte bara, när du höll på att nämna där innan vi fick frågan, du jämförde med en paj i en ugn. Visst är det så att du kommer från en bagarkultur från början? Ja, eller? Jo, det jag blev nog till och med 30 år innan jag förstod mitt yrkesval. Alltså, mor var ju bagerska. Exakt. Och far var svartsmed, grovsmed. Så det är två sorters värme och form och process. Exakt. Mm. Så inte helt oväntat kanske. Nej. I slutändan. Nej. Ja. Nej. Ja, men det är ju så fantastiskt att se de här olika varianterna och formerna. Jag tycker ju också de här härliga skålarna, skålfaten, är ju fantastiskt. Här har vi ytterligare en glasyr. Mm. Precis. Den kallas för skynglasyr eller nukaglasyr. Mm. Och det är alltså aska och fältspat. Så den är väldigt enkel. Alla glasyrerna är giftfria. Det är inte så bra att jobba med sådana material. Nej. Och inte heller att använda. Även om det ibland kan man komma runt igenom och bränna på sätt. Då. Men här är det väldigt mycket sammansmältningen mellan leran. Den här är ju bränd. Den här leran ska egentligen inte tåla så här hög temperatur. Så att det är precis på gränsen när den börjar liksom smälta men inte rinna. Nej. Mm. Därav de mörka kanterna. Jag tänkte ju säga att det är lite ljusare här i mitten, det rinner väl ner. Och det syns väl mer kanske på de skurna vaserna där. Mm. Ja, men fantastiska. Och hur ser du nu liksom framtiden här? Vi är ju så glada att du har valt att sälja hos oss på Servera. Allt detta finns ju för övrigt uppe, det är bara att klicka ner. Kostar kanske lite mer än vad ni är vana att se på Servera, men det är ju klart värt det, för det är ju fantastiskt konsthantverk. Och bara att få den förklaringen att någonting faktiskt tar 4 dagar innan det är färdigt är ju helt otroligt. Men vad ser du dig nu framöver? Ska du fortsätta? Jag vet att du jobbar inte lika mycket på Leksand. Det går lite i perioder, så jag är ganska fri i mitt jobb där. Men många järn i elden. Jag kommer att fortsätta med keramiken och sen väldigt engagerad i den nya konsthallen som vi precis har byggt klart på skolan också. Ja, men fantastiskt. Men keramik kommer jag att göra så länge jag lever. Ja. Så länge kroppen tillåter det. Och jag vet, där finns ju ett enormt intresse för keramik. Mm. Ser du det att där är även bland yngre formgivare att den keramiska nyfikenheten är större nu för tiden? Mm. Det är det. Och det är mycket process man gillar. Man testar att göra keramik själv, där processen är det som ger avkoppling. Och lera är ett fantastiskt formbart och sensuellt material. Jag har faktiskt tagit en keramikkurs för länge sedan, men kanske dags att återuppta de där kunskaperna. Ja, vi har en del masterclasses hemma. Ja, masterclasses vet jag inte om jag skulle klara av. Tack så hemskt mycket Mats för att du tog dig tid att komma och besöka oss här i Stockholm och prata lite mer om de här fantastiska föremålen. Som sagt, ni hittar det på Servera, på Servera Craft. Och vi ses och hörs. Ja, det gör vi. Tack så jättemycket. Tusen tack, Emma. Ha det bra.